Erik då, inspel på 18 för klubbmästartiteln. Det här är förmodligen redan klart, men vi får se vad som händer. Jag ligger på 18 med driven där. Ska se om John kan limma upp den här. Nu slår han. Nej, han toppar den. Nu orkar han ta upp. Aj. Nej, de går tillbaka igen. Häggman för par. Go.